Hej och välkomna till Benbrytarforsen. Jag gör en 2 dagars tur efter Piteälven här från Storforsen upp mot Benbrytarforsen för att titta på den fantastiska naturen som är här uppe. Jaha, då befinner vi oss vid Piteälven såklart och närmare sagt vid Brudsedsforsen som är den första stora forsen som kommer efter Storforsen. Det var nog ett antal platser här för att kunna både fiska och så. Och det finns ett antal fina platser uppåt här mot Viselbasen.
God morgon. Det är fredag morgon, dag 2 på min Piteälvsresa. Jag ligger över vid den här forsen som jag glömt bort namnet på, men det var en bra natt. Nu håller jag på att packa ihop. Småningom ska jag börja dra mig hemåt och mot Boden. Men där var det bra. Jag har rekat antal bra platser man både kan fiska och bo på här mellan Bruforsen och upp till Benbryteforsen, den sträckan.